1995. Lika påhittad riksdaler. En svala gör ingen. 1. Nytta. Kryss. Ting. 2. Sommar. Vilket av följande ord finns inte med i Sony Ericssons T9-ordlista? Fråga 9. Den är värd, ska vi säga, 2 miljoner. Så för 42,8 miljarder inbilade kronor. Du, din mamma, hon spritar ganska hårt under graviditeten, va?